Igår så läste jag en kommentar ifrån någon i social media att Gud aldrig skulle slänga någon som röker i helvetet, men däremot till exempel sexuell synd, då hamnar man i helvetet, men inte rökning. Och idag såg jag en kristen broder, jag vet att han är äkta, men han hade fel med detta. Han sa det att rökare inte hamnar i helvetet. Så jag har hört det nu 2 dagar i rad ifrån två olika. Den ena jag vet är kristen, den andra uppfattar jag tror han är en äkta kristen. Men båda har påpekat att rökare, att man kan röka och vara kristen och inte hamna i helvetet. Men, mina kära vänner, det är helt fel. För att Jesus har talat om till mig i drömmar, eller om du har en dröm i alla fall, att rökare hamnar i helvetet. Det är ingenting som jag bara har tänkt vad jag tror, utan jag vet att det är så. Det är fakta. Man förstör hela kroppen och våra kroppar är Guds tempel. Står det i Bibeln. Och förstör man Guds tempel så kommer Gud förstöra en, står det även i Bibeln. Så att vi kan inte röka. Och det är därför man blir straffad genom att få cancer och sånt av Gud. Om man håller på att röka. Inte alla får inte det, men vissa får det. Så rökning är inte bra, men det leder även till helvetet. Men goda nyheter är att, som jag även fått reda på, att jag skulle säga till min pappa som är en storrökare. Jag har fått reda på i två olika drömmar tror jag, att en gång för att säga till min pappa att Jesus kan hjälpa honom att sluta röka. Och sen en påminnelse nyligen. Så fick jag en dröm att säga till honom igen att Jesus kan hjälpa och göra dig fri från rökning. Så att det är så att Jesus sätter oss fria från synden. I Johannes 8, 34 till 36 så står det bland annat: om nu sonen gör er fria, blir ni verkligen fria. Och då pratar Jesus om sig själv, att han gör en fri från synd. Om man ber honom om hjälp, och det gäller all synd. Alkohol, tv-spelsberoende, alltså det spelar ingen roll. Vill man sluta röka så kan Jesus hjälpa en, och det leder till helvetet. Jag ville bara ta upp det. Hej!